En svensk klassiker är en idrottsutmaning som består av fyra långlopp, det vill säga skidåkning, simning, cykling och löpning. Sedan 1972 har cirka 32 000 personer genomfört en svensk klassiker, varav 6 000 är kvinnor. En av dem är Yvonne Gussner, som för några dagar sedan sprang Lidingöloppet och har den prestigefyllda utmärkelsen en svensk klassiker. Snart kommer Yvonne att berätta om sin upplevelse. Hej Yvonne, hur kändes det när du kom i mål i lördags? Och det var en fantastisk känsla. Jag har ju övat på en svensk klassiker nu i ett år. Och det var min sista etapp. Och jag var överlycklig när jag kom i mål. Stort grattis igen. Tack. Kan du berätta också om de andra tre grejerna som du fick göra för att genomföra och komplettera en svensk klassiker? Ja, det börjar ju med Vasaloppet som vi har här och det sker uppe i Dalarna och man startar i Sälen och kommer i mål i Nora 9 mil senare. Och det är den enda etappen där jag fått försöka två gånger för att klara det. Men jag klarade det i år och det var en fantastisk upplevelse. Jag startade när solen gick upp och jag typ kom i mål när solen gick ner. Så att det var en fantastisk naturupplevelse. Och sen efter skidåkningen, vad fick du göra? Ja, då var det Vansbrosimmet i Vansbro då, som är 3000 meter. Och det var också en fantastisk dag, en av de vackraste sommardagarna i Sverige. Och behövde inte ens ha våtdräkt på mig utan jag hade baddräkt. Och jag simmade med Vansbro simklubb. Hur många kilometer fick simma? 3000 meter. Och det är 2000 medströms och sen är det 1000 meter motströms. Och sen det var också en cykeltävling, eller? Ja, sedan nummer tre så var det då Vätternrundan som är 315 kilometer. Man startar i Motala och man kom i mål i Motala också. Och det var ju kanske den mest jobbiga för att jag startade 7:30 på kvällen. Och det tog mig nästan 23 timmar att komma i mål och det var kallt, det var faktiskt, jag visste inte om det när jag körde, men det var minusgrader, minus ett på natten. Och då kan man ju tänka sig när vinden kom emot, det är ännu kallare och vad ska jag säga, det var ju helt mörkt i kanske 7-8 timmar. Och jag körde helt själv, sen träffade jag lite folk under vägen som jag åkte med, men det var tufft. Varför bestämmer du dig för att göra en sån utmaning som svensk klassiker? Jag jobbar ju med svensk kultur och sen så är jag ju tävlingsmänniska så i botten och så har jag alltid tyckt att ja, men gud vad spännande. Och det här är egentligen inte några grenar som passar mig. Jag är mycket mer för bollsporter som tennis och bordtennis. Det är mer min grej, men jag ville liksom lära mig nya grenar. Och jag känner väl ändå att men nu kan jag ju de här. Det känns faktiskt jättekul. Jag kommer fortsätta lite med alla. Jag antar att det krävs en viss budget som man måste investera för att utföra en svensk klassiker. Kan du säga ungefär hur mycket man måste vara beredd att investera för att kunna klara? Ja, alltså det är svårt att säga. Mitt tips är väl att man ändå skaffar bra saker så att man inte behöver byta. Och det tycker jag att jag gjorde rätt. Alltså min cykel höll, mina skidor har hållit. Jag har egentligen inte haft problem med någonting, men jag skulle kunna tippa att med hotell och med bensin och med resor och utrustning så säkert runt 50 000. Och som ingår också anmälningar till... Ja, ja. Och kan du säga uppskattvis hur många timmar man måste träna för att vara redo för att kunna genomföra alla de grejerna? Ja, alltså det beror ju på. Jag har väl känt så att jag har ju alltid tränat men jag har kanske lagt in ett, två extra pass. Men jag tänker mig nog att fyra pass i veckan, men då är det ju också med gym och jag har räknat med att jag cyklar till jobbet varje dag och så vidare. Så att, men egentligen, alltså träna lite varje dag kanske man behöver. Och jag har ju gjort så att löpningen har jag kört hela året för det tycker jag är kul att göra. Och likadant gymmet också hela året. Men vad ska jag säga? Ja, med simningen och med skidåkningen och cyklingen har jag ju fokuserat liksom månaderna innan så att jag klarar det. Ja. Har du tränat mest själv? Har du tränat
en klubb eller någon förening? Nej, men skidåkningen, jag har hela tiden sett till, det har varit min strategi att alltid träna med dem som är mycket bättre än mig. För då har jag tänkt att okej, då är det tuff träning och sen när det väl gäller så kan jag kanske köra mitt race. Men då med skidåkningen är det då två väninnor som är urstarka och väldigt duktiga skidåkerskor som bor här i Limhamn. Så då hade vi tur också att det var mycket snö i år. Och så körde vi träning jättemycket och sen har jag varit inomhusbanan i Göteborg och tränat och ja, men verkligen försökt att träna så mycket som möjligt. Och simningen sökte jag också upp en tjej som är jätteduktig på att simma och jag var ju alltid liksom bakom, men det har varit jättebra sparring för mig. Och nummer tre, vad gäller cyklingen, där har jag varit med i en cykelklubb och det har varit tufft för de har varit alldeles för duktiga och jag har tyckt att cykla i grupp har varit lite scary för att, vad ska jag säga, ja men ramla en, ramla alla och eftersom jag var nyast så var ju det läskigt. Men samtidigt, jag tycker den hårda träningen har ju gjort att jag har klarat det när jag väl har gjort mina etapper. Ja. Det är väl egentligen löpningen som jag har skött själv. Så. Du driver bolaget som heter Learn Swedish Culture. Ja. Kan du berätta lite om din verksamhet? Ja, jag skriver på sociala medier, mest Instagram, om svensk kultur och försöker liksom att svenska också ska vara mer positiva till vår kultur. Alltså att vi ska tänka positivt och vara tacksamma för det faktiskt vi har fått. Men också en hjälp för invandrare och turister och så vidare. Och sen skriver jag i Swedish Press och föreläser på IKEA bland annat med alla utländska arbetare som kommer hit. Och så föreläser jag i olika skolor om svensk kultur. Och ja, det är jätteroligt. Det är min dröm att ha startat detta bolaget. Ja, det låter jättetrevligt med kulturutbyte också. Ja, visst. Att känna andra kulturer. Ja, precis. Och förresten, denna video kommer faktiskt att spelas och visa på italienare. Ja, jätteroligt. Och jag har faktiskt bokat en resa till Rom i nyår, eller på nyår. Så det ska bli jättekul. Jättetrevligt. Och har du planerat andra idrottsutmaningar under den närmaste tiden? Alltså, vi har bokat Vasaloppet igen 3 mil vecka 8, hela familjen. Och vi gjorde det även förra eller detta året. Och då körde hela familjen 3 milen. Och det var jätteroligt. Alltså, vår 10-åring gjorde ett fantastiskt lopp. Och det var fantastiskt som förälder att se henne åka. Så vi sa att vi måste göra om det och vi vill slå våra tider. Annars är jag kanske lite sugen på att se om jag klarar en maraton och då hade jag gärna velat antingen i Köpenhamn eller i Stockholm. Men jag blev lite bränd nu efter Lidingöloppet eftersom det var så pass tufft så att ja, vi får se. Men annars så min utmaning är egentligen att jag vill bli bättre i tennis och jag vill nog spela mer tennis. Men vi får se, jag får fundera lite, jag får smälta detta. Apropå kulturen, då har också andra ursprung förutom svenska. Ja, det stämmer. Min mamma är från Tyskland, från Düsseldorf. Och jag växte upp med 2 kulturer och gick på hemspråk i tyska och är jättetacksam för det. Sen växte jag ändå upp i ett väldigt svenskt område och med en svensk pappa. Och så att jag menar, det var en väldigt svensk uppväxt, men jag är så tacksam för mitt tyska arv också. Ja. Växte du upp i Skåne eller? Jag växte upp i Halland som ligger då 2,5 timmar norrut från Limhamn kan man säga. Ja. Så tack så mycket. Följ mig gärna på Learn Swedish Culture på Instagram. Här kan jag också visa att den här medaljen får man på Lidingöloppet efter. Jättefin. Den vackraste medaljen tycker jag kanske är ändå Vasaloppet. Den. Vätternrundan. Har vi där. Och sen har vi då simningen. Barnspå simningen. Här har vi den. Så att här är mina medaljer. Tack så mycket för din tid. Det var jättetrevligt att träffa dig och lyssna på din berättelse. Grattis igen och jag hoppas vi ses snart. Ja, ciao!